Hej sant, då behöver det den andra, nej det är det inte alls, men den fjärde är andra. Jag tänkte bara snabbt visa, kan köra det lite då och då om ni känner för det. Ni kan ju kommentera det och mejla eller så om ni känner för det, annars så kommer det nu ändå hoppas jag. Här har jag kört en lista på de bolag som har rapporterat hittills då. Det är ju fram till den fjärde, så vi är typ här nere då. De som ligger kvar här då, som inte har rapporterat än, det är att de då rapporterade positivt förra rapportperioden. Men om vi tittar på de som har rapporterat nu så ser vi att det är ju de här aktierna fram till idag då som, ska vi se, vi är där, dit, som har rapporterat och gjort det positivt. Här har ni dem då. Och de har en tendens att överprestera det kommande kvartalet, speciellt om börsklimatet är positivt. Och vad jag menar med positiv rapportreaktion, vi kan ta till exempel SSAB här då. Det jag menar, det är, här, jag har ett bra exempel för det här ser inte så imponerande ut. Här har vi rapporten. Om nästa dag när vi har en stark rapport som gapar upp, det gör det här. Inte heller övertygande, men då. Den fyller kriterierna, men inte mer heller. Eller inte mer. Och sen nästa dag inte stänger under föregående dags mittpunkt. Och här har vi ju svansar både på ovan och nedsidan, så det är lite svårare. Men då har vi i alla fall goda förutsättningar för en uppgång. Vi kan ta Swedbank som är lite tydligare. Här har vi då ett ytterst litet gap uppåt. Mycket positiv rapportreaktion. Och nästa då fortsätter gapar upp och stänger högt. Nu är det ju överköpt när det gäller Swedbank. Men stor risk för att vi ska få en rekyl. Men därefter en positiv utveckling tror jag. Autoliv, tittar vi här så hade vi en rapportreaktion som såg ut så här. Dagen efter fortsätter uppåt, sen har kommit blivit lite överköpt när vi kommer upp till standardline och fått en liten rekyl. Men det här är också goda förutsättningar för att den här aktien kommer att prestera bra. Billerud, likadant. Så där har ni i alla fall en lista på dem. Ser en positiv rapport, nästa dag uppåt, överköpt, rekyl. Sen brukar man kunna fånga upp den på rekylen. Så kan jag också säga att jag har fast en fler sådana där, om ni vill titta sen hur mycket exempelvis varje aktie väger samma med utdelning och sånt där. Ja, har ni andra listor och sånt som ni vill att jag ska köra så gör jag gärna det.